Lisa tror att hon har mig runt fingret liksom. Sån jävla jaktfalk. Hon har alltid trott det liksom. Att hon kan köra mig som någon jävla Chevrolet. Men fan, inte den här gången. Fuck no! Den här gången har den här automobilen en egen jävla förare. Det är bra. Sometimes I get someone else when I'm with you. I can only see you and through the hard times too. Did I tell you, my darling?